hundra grader. Du kan lita på mig. Nej, så här. Det blir åtta. Nej, högre är det. Det blir åtta hundra grader. Kan lita på mig. Kan lita på mig. Det blir... Ja, hallå, det är fröken Ur. Hon är 11, 24 och 40. Beep. Tack för mig. Vad sa jag nu för någonting? Fröken Ur? Nej. Hallå? Hallå? Nej, hon har på. Får ringa upp. Hallå? Hallå, hej. Var det du som ringde tidigare? Vilken tur att jag fick tag på det. Det var inte meningen. Jag vet inte vad som flög i mig. Det med fröken Ur och det. Det är inte jag. Nej, för det är doktor Kosmos. Du kommer helt rätt. Om du var med, du sökte tidigare. Eller strunt i det. Strunt i det. Vad kan jag hjälpa er med? Ja. Oj då. Okej. Okay. Okej. Okay. Vad heter ni? Genett sköldpadda. Bra. Stanna där ner. Jag är redan på väg. Så var jag äntligen på väg till dagens patient. Eller ja, patient och patient. Det var egentligen inget fel på henne. Problemet var att hon inte trivdes på sitt jobb. Hennes namn var Jeanette Sköldpadda och hon jobbade på Sköldgatan 10 i Örnsköldsvik. Sköldgatan. Ja, det är ju rätt. Det är perfekt. Nu ska vi se. Jag försörjer den på. Vad ska vi se. Hitta Jeanette. Där kan jag fråga. Ursäkta mig, du vet möjligtvis inte var Jeanette Sköldpadda finns någonstans. För jag vill ha min egen måne. Ursäkta mig, du vet möjligtvis inte var Jeanette Sköldpadda finns någonstans. För där vill jag vara hela dagen. Så det var här Jeanette jobbade, som pengaskål till gatumusikanten. Men lugna ner dig, det är jag som är doktor Kosmos. Oh, doktor Kosmos, äntligen! Du måste hjälpa mig, snälla, snälla, snälla! Ja, lugna ner dig bara, jag ska göra allt vad jag kan, men vad är problemet? Jag trivs inte på jobbet. Jag är trött på att ligga upp och ner som pengaskål till den här gatumusikanten. Och han är inte ens duktig på att spela. Men det låter ju som en karaokeafton på landsbåten. Jag undrar vad det var för fel på karaokeafton på Ålandsbåten. Jag menar, själv vann jag ju den tävlingen förra året. Men, jag bestämmer för inget att säga till Jeanette. Men vad vill du jobba med då? Jag har en dröm om att en dag få jobba som pizzabud. Pizzabud? En sköldpadda som pizzabud? Ja, men varför inte? Men det kanske är en bra idé. Det är värt ett försök. Jag tog Jeanette från gatumusikanten och gav honom min reservkastrull att ha pengar i istället. Jeanette och jag gick en sväng på stan för att se om de satt upp något anslag där de kanske sökte pizzabud. Och tänk vilken tur vi hade! Pizzabud sökes. Det är perfekt! Ja! Hurra! Ja, visst. Nu får vi sitta. God dag. Mitt namn är doktor Kosmos och det här är Jeanette Sköldpadda. Jag är bara Johnny Vesuvio. Och det här var min pizzeria. Vad vill ni beställa? Capricciosa? Nej tack. Pompeji?
Nej, alltså vi är inte hungriga. Nej, vi är här för jobbet som pizzabud. Ah, bravissimo! Jag verkligen behöver nya pizzabudet. Som du ser, mitt gamla pizzabud. Hjälmen var trasig, så han kan inte åka runt på sin pizzamoped och leverera mina goda pizzor. Och jag vore jätteglad om du ville bara jobba för oss. Ja, eller nej. Alltså, det är inte jag som ska ha jobbet, utan det är Jeanette här som vill ha jobbet. En sköldpadda som pizzabud. Och du måste skämta med mig, April. Jag måste skratta. Hon är för långsam. Och John inte levererar kalla pizzor. Det verkar som om jag var tvungen att ljuga lite för att hjälpa Jeanette med jobbet. Hörru, här är bäste Johnny Vesuvio. Det här, jag ska berätta en sak för dig. Det här är ingen vanlig sköldpadda. Nej, du förstår. Hon är nämligen släkt med Teenage Mutant Ninja Turtles. Och jag älskar pizzor och också väldigt snabb och smidig. Så Jeanette var släkt med Pizza Turtle? Ja. Men varför sa du inte det med en gång? Hon kan bara jobba där hon vill. Ja. Och Jeanette, ja, hon ville börja på en gång. Okej, okay. Leverera mina bästa pizzor till mina bästa kunder, okej? Okay? Okej, okay, inga problem. Kom igen nu, Jeanette. Kom igen nu. Kan ni få se hur duktig hon är på att springa iväg? Ni får inte blinka, för då kommer hon borta. Kom igen nu, Jeanette. Visa hur fort du kan leverera pizza. Kom igen nu, Jeanette. Kom igen, Jeanette. Kom igen. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kom igen. Kom igen, Jeanette. Kom igen. Nu har du inte långt kvar. Nej, du har inte långt kvar. Du har inte kommit så långt heller i och för sig. Men... detta var det sämsta pizzabudet jag varit med om. Hon är så långsam, hon kan bara jobba på posten, eh? Hon får sparken och så är det mig. Det gick inget bra, Jeanette, va? Jeanette? Du fick sparken, Jeanette. Jeanette fick verkligen sparken. Vad skulle jag nu ta mig till? Det ser ut som att jag var tvungen att gå och tänka. Jag funderade och funderade. Och så plötsligt, utan att jag var beredd på det, så började min hjärna att fungera. Och jag kom på det! Vi sökte upp Johnny igen för att presentera min lysande idé. Johnny Vesuvio! Jag kommer. Vad vill du nu då? Jo, här är bäste Johnny Vesuvio. Jag har tänkt på det att Jeanette vill verkligen bli pizzabud över allting annat i hela världen. Och jag kommer tänka på att den gamla pizzabuds hjälm är ju faktiskt sönder, inte sant? Och finns det någon som skulle kunna ersätta en hjälm bättre än Jeanette? Ja, men det låter ju som världens bästa idé! Där. Hur känns det nu då, Jeanette? Åh, doktor Kosmos, det känns fantastiskt. Nu kan jag äntligen få vara pizzabud. Eller jag har åtminstone hjälmen på pizzabudets skalle. Ja, och det är ju det som är huvudsaken. Åh, vad jag är lycklig. Du, ring om du vill ha gratis pizza någon gång. Ja, man får tacka. Men lycka till nu och ha det bra. Okej, hej då. Hej då. Hej! Doktor Kosmos, tack så mycket! Detta var den bästa idén du någonsin haft! Tack så mycket! Ja, jo, man blir bättre och bättre med åren och nu är jag väl på en liten topp, skulle jag tänka. Ja. Nej, nu måste jag kila tyvärr. Okej. Okay. Ja. Okay. Men ha skjut om dig! Ja, du med! Ja, hej. Tack ska du ha! Ja, visst. Hej! Hej då! Så hade jag hjälpt ännu ett djur till rätta. Vilken tur att Jeanette kunde hjälpa till med sitt hårda skal. Ja, det är som de gamla grekerna säger, att det man inte har i benen, det får man ha på huvudet.